Vi har naturligtvis sökt också Socialdemokraterna i den här frågan men både Stefan Löven, Anders Ygeman och Magdalena Andersson har tackat nej. Här finns dock två andra socialdemokrater. Daniel Sunen som är chef för den fackliga tankesmedjan Katalys och Thomas Bodström, tidigare socialdemokratisk justitieminister. Välkommen hit båda två. Tack. Tack, tack. Eh, ja, ni hörde om Björklund här. Det ska föras en eh, liberal politik, inte administreras någon socialdemokratisk eh, politik. Eh, Daniel Surnan, är, är det en bra eller dålig uppgörelse det här? Nej, men jag tycker att det i grunden är en väldigt dålig uppgörelse. Jag tycker att det är, på sikt tror att det är en farlig uppgörelse för Socialdemokratin som parti. Jag tror att det är väldigt dåligt, eller jag vet att det är väldigt dåligt för väldigt många löntagare och arbetare i det här landet. De som har, så, har röstat på Socialdemokraterna, många av dem. Och jag tror faktiskt att hela grunden för den här regeringskonstellationen i mitten, eller i mittenhögen, det är ju att man ska hålla Sverigedemokraterna utanför inflytande. Och det tycker jag är en bra ambition. Men det jag ser med den här politiken, det är att Sverigedemokraterna kommer växa som en svamp av ökande klyftor. Och det finns ju till och med ett, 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 en möjlighet att Sverigedemokraterna kan attackera Socialdemokraterna från vänster. Genom att till exempel inte då köpa alla de här försäljningarna av arbetsrätten och sänkta skatter från rika och allt sånt. Dåligt att Socialdemokraterna har gått med på rätt. Ja, ja den här bilen är dålig. Ja, vad säger du, Thomas Koström? Eh, jag tycker att det är bra, även om det är en kompromiss och även om det är saker som jag tycker är dåliga med det. Eh, jag tycker att eh, en bra utgångspunkt som jag kan rekommendera det är att utgå från verkligheten. Och där är det faktiskt så att så, de rödgröna har 40% procent i riksdagen. De kommer inte få igenom alla sina förslag. Utan det, det handlar om det är att antingen får man in genom en del av sina förslag eller så får man inte igenom någonting. Utan då blir det en moderat regering. Men vad har Socialdemokraterna vunnit med detta? Ja, de har ju vunnit några delar i redan den här överenskommelsen, med detta med familj, dagis flygskatt och så vidare. Men framför allt så har de ju vunnit alla de övriga frågor där de nu kommer att vara kvar i regeringsställning. Det här är ju bara en liten del av alla de frågor som upptar en regeringsarbete. En regering har 20 000 beslut att fatta. Så det är framförallt alla andra delar som man, som man har möjlighet att påverka nu som man helt skulle förlora om man inte hade det. Ja, jag tycker att det är upp till den nuvarande den partiledning som har slutit den här överenskommelsen att bevisa det som många socialdemokrater nu säger, att det här är det minst dåliga alternativet. Jag tycker att det här är ett väldigt, en väldigt dålig deal. Man har ju sagt att Stefan Löfven och partiledningen är så oerhört skickliga förhandlare. Men det här är en mycket dålig förhandling. Det är för många reträtter. Det är för stora systemförändringar. Och Jag tycker att Socialdemokraterna är ett politiskt parti. Jag är också pragmatiker. Jag förstår att man måste förhandla. man måste kompromissa. Jag hade kunnat ha ta fem av de här 73 punkterna men det här är för många kompromisser, det är för stora kompromisser. Det här är en politik som på allvar attackerar, hugger djupa hugg in i den socialdemokratiska samhällsmodellen i socialdemokratins som politiska projekt som har funnits i hundra år. Vad tänker du på då till exempel? Ja, men arbetsrätten, arbetsrätten. Det, när ska det förstärkas tillbaka? Alltså det här är ju, menar jag, jag skrev också en artikel för igår. Att, jag menar, den nuvarande partiledningen verkar ha en känsla av att man, tapp, man sakta men säkert sjunker ihop som en ballong. Och Det finns ingenting som man kan ändra i sin egen politik för att växa igen. Jag tror ju att socialdemokratin med en annan politik, med en mer, ja, mer fördelningspolitik inte mindre, skulle kunna undvika så här usla valresultat? Låt inte det bästa bli det godas fiende. Du talar som om det är ett annat resultat i riksdagen än vad det faktiskt är. Utöver att det är 40 så kan man säga att nu har man delat upp de här övriga 60 så att det är 15 som man faktiskt får över och därigenom får det igenom mycket av sin politik och framförallt så har man möjlighet att framöver, inte bara sitta på läktaren eller som en avbytare och se en moderat led regering, stöd av kristdemokraterna stöd av sverigedemokraterna. Om du tror att det är ett bättre alternativ för löntagare i Sverige, om du tror att det är bättre för alla de invandrare som diskrimineras idag och där sverigedemokraterna får driva på den politiken, då lever du i en drömvärld. Jag, jag, jag hade ett annat alternativ redan tidigt efter varet och det var att Socialdemokraterna hade gjort en elövning man hade sagt att det är 60 höger, vi vill hålla SD ute men vi vill också ha kvar stora delar av den svenska välfärdsmodellen och anställningsskyddet. och Så Så vi släpper fram en, en Kristersson 1-regering. Ni får era budgetar genom riksdagen men ni får inte, vi, un, alltså, förutsättningen för det är att vi ser till att i överenskommelse med er säga att ni rör inte arbetsrätten, ni rör inte värnskatten, ni rör inte Marknad, alltså inför inte Tvärtom, helt man hade helt enkelt behållit välfärdsstaten och den socialdemokratiska politiken och man hade då varit fri att föra opposition mot högerpolitik. Men det här inte är några av de frågor som finns. några, några. Vilka några de andra, av de frågor. Socialpolitik, kriminalpolitik, Men, näringspolitik, försvarspolitik... Jag kan ta till exempel mitt eget område, kriminalpolitik. Man har en eller två frågor. Det är en eller två procent. Där har man nu lämnat öppet för att socialdemokraterna i regeringsställning kan man mer påverka. politiken framöver. När de har, man tar bort värnskatten från rika. Man, man, ska göra, man har dekret till fackföreningarna som får väldigt många fackföreningar att reagera väldigt starkt. Det här är ju, liksom, griper rakt in i, så att säga, i och Jag tycker du ska läsa den moderata, kristdemokratiska budget. Valet var ett år med den budgeten, eller fyra år. Med den budgeten. Nu har man till exempel chans att sänka skatten för de riktigt låginkomsttagare och ge stöd för det. Den chansen hade överhuvudtaget inte funnits utan den här... Fördel... Jag tycker också att det var fel med värnskatten, men nu har man skapat en möjlighet för att kunna driva en politik som också innebär skattesänkningar för andra grupper. Jag har i varje läge varit för att Socialdemokraterna ska eftersträva regeringsmakten. Det ska man göra. Det har man ett ansvar att göra. Och man måste också göra kompromisser. Det gör man hela tiden. Men Socialdemokraterna har också ett ansvar på sikt. om, om syftet med regeringen All, på, riktigt, Moraliskt är att hålla extremhögern borta från makten. Då gäller det inte bara att göra det i fyra år. Utan det gäller ju att göra det de kommande sändningar. Ja. Vem ska bekämpa liksom, rasismen och diskrimineringen om fyra år, om åtta år, när Sverigedemokraterna har möjlighet att växa ytterligare? Så det Jag tror att det är, det är jämlikhet som idag, behövs. Det är jämlikhet det är som behövs, inte Det är att inflytande nu, nej. för att de sen inte ska... Jo, hade men det är det man blockade, också, som är alternativet. Det är det, det som är alternativet. Du vill inte ge ett SD inflytande, samtidigt som du vill att man röstar nej till det. Som just ger... SD, det inflytande, är inflytande som orolig? vi båda anser. Att... Är du inte orolig på sikt att att vad heter det, kommer allvarligt försvagas? Att, att energin kommer gå åt kanterna, att socialdemokratin genom högerpolitik politik rakt av över hela linjen. Vad ska vem socialdemokratiska partier lever absolut i alltså i, i, i en fara. Det gör Sverige också, men det är mycket bättre att kunna driva socialdemokratisk politik på ett bra sätt för att kunna visa att det är det som är framtiden och inte ge en äh, problem. Kort, kort svar på en annan fråga. På mm. onsdag är det alltså omröstning. Hur kommer Vänsterpartiet, som vi hörde tidigare, vad, vad tror ni, hur kommer de att göra? Jag tycker att Vänsterpartiet måste ta sina egna beslut. Jag är socialdemokrat, men jag tycker att det är konstigt att socialdemokraterna går med på att skriva in den här förnedringsklausulen. vad tror du kommer att hända? Jag vet faktiskt inte, men hade socialdemokraterna varit så skickliga förhandlare? Då hade de ju sett till att Vänsterpartiet var med på noterna. Den klausulen borde ju bara gälla den överenskommelsen. Det är det de står. SOV och V måste ju vara fria att förhandla på samma sätt som COL är fria att vara i opposition i alla de övriga frågorna, 90-95 av Annars är det Så en mycket, mycket att Vänsterpartiet med. ändå släpper igenom? Ja, släpper igen. men jag tycker att det måste ju klargöras naturligtvis. För att till exempel budgeten och alla andra saker måste de vara alldeles fria. Okay,